Det är torsdag den 11 februari och jag pratar med Jonas Nygren. Jonas, hur mår du? Nej, men det är bra. Det är ju... Ja, semmeltisdagen har passerat och... Nej, men det är bra. Det är det. Februari så här års är ofta lite tungrot. Alltså. Det har varit mörkt ett tag och det är en liten bit kvar till ljuset. Och det har ju inte varit så jätteroligt för dig jobbmässigt uppe i stadshuset. Vad hände där egentligen? Ja, nej, men det kan man väl säga. Nu har det ju gått några månader, men det är klart att det här maktskiftet som kom som en blixt från klar himmel, får man väl säga. Vi hade ju kommit överens, vi hade tagit budget och sen 4 dagar efter att vi var överens om det viktigaste styrdokumentet antaget i kommunstyrelsen så meddelar Centerpartiet att de lämnar. 20 minuter senare meddelade de dessutom att de är överens med Miljöpartiet och Moderaterna. Så att det gick ju väldigt snabbt i svängarna där. Och det var väl klart, det var väldigt tråkigt för att i vanliga fall när man bryter samarbeten och kanske, vi hade ju ändå samarbetat i 5 år, då brukar man ändå prata innan och kanske säga det att nej, men nu är vi på väg och lämna, vi känner att det inte funkar eller framföra kritik mer tydligt, men det valde man att inte göra utan man gick ihop med ett annat gäng utan att säga något, och det är klart att det var lite tråkigt. Sen tog det ytterligare en månad innan man förhandlade ihop det med några andra, så att man hoppar av styret utan att ha liksom ett färdigt alternativ och lämnar helt öppet vind för våg i en period då det ändå är ganska viktigt att man får beslut fattade. För det var ju liksom mitt i budgetprocessen, så att det var väl väldigt tufft. Och efter mycket om och men så hade man väl kommit överens med Folkpartiet. Då valde ju också Kristdemokraterna att ansluta. Så att nu är det ju en ny fempartistyre och när jag fick reda på att de hade kommit överens, då valde jag ju att lämna in och avgå. Det måste man ju göra. Efter att ha sett och följt det här i några månader så bestämde jag mig att ja, det är nog bäst för mig och bäst för kommunen och bäst för Socialdemokraterna att jag lämnar helt. Så får man ta nya tag och hitta en ny ledare. Så nu är jag på väg att lämna. Det är du, ja. Alltså, det finns ju både mycket erfarenhet och mycket omtycke. Det är många som har tyckt om dig, Jonas, i Sundbyberg och det du har gjort och så vidare. Är det ingenting du känner, alltså, är det just att driva i oppositionsfrågor som du känner att det finns inte tillräckligt med kraft hos dig att driva det arbetet på ett bästa sätt? Det så ska man komma ihåg, jag har ju varit heltidspolitiker i 6 år, det är ganska lång tid. Och för min egna del, så om jag skulle stanna kvar, då måste man ju kämpa för att vinna nästa val om 3 år. Sen ska man sitta mandatperiod till, det är 7 år, det är väldigt lång tid. Sen är det ju så att politik handlar ju väldigt mycket om att vilja saker. Och nu fick vi ett nytt styre som säger att de vill helt andra saker än vad jag ville. Man, efter att ha varit överens i stora drag om att det är bra för kommunen att vi växer och utvecklas, så har man ju sagt att kommunen har haft växtverk. Nu ska man göra på något annat sätt utan att klara av att berätta hur. Det är klart att det är ju väldigt mycket relationer i politik som det är alltid i arbetslivet. Och det är klart att jag känner en viss... att det känns tråkigt att veta att Moderaterna och Centerpartiet under en väldigt lång tid har förhandlat och pratat med varann bakom min rygg. Och så här. Så att det finns väl mycket där som jag känner är lite... som gör det svårt för relation och så. Och samtidigt kan jag också känna att det är som det är. Det är ingenting som man behöver grotta i och sådär. Utan nu är det nya tag som gäller. Och då känner jag att för min del, för att också se till att kommunen utvecklas på bästa sätt, så är det väl bra att någon annan får chansen att utveckla Socialdemokraterna och leda Socialdemokraterna och vara en konstruktiv opposition. För att den utveckling vi har nu är ju tack vare att och jobbat hårt. Och nu gäller det att vi hittar någon som kan ta vidare det arvet. Det är ju som vi börjar bli utnämnd till årets superkommun tidigare, och en del av det måste väl ändå ha varit det positiva i att man kunde gå över blockgränserna och leda tillsammans som ni gjorde tidigare över blåa, gröna, röda gränser. Absolut. Vi blev ju inte bara årets superkommun, vi blev årets tillväxtkommun också. Så att Sundbyberg har ju varit ett positivt exempel över
hur man kan jobba. Och framförallt har man ju lyft fram att vi har haft ett blocköverskridande samarbete. Vi har pratat brett. Vi har jobbat mycket med att få en bred förankring. Och framförallt förra mandatperioden fungerade väldigt bra. Vi hade god dialog med alla partier. Den här mandatperioden så var det lite tuffare. Så var det ju. Och det gör väl att även fast vi har lyckats få fram väldigt bra resultat, så har det varit mycket tuffare och varit mycket mer låsningar. Så att det har ju förändrats lite grann i det politiska klimatet. Och det är klart att jag har ju försökt få till breda diskussioner och breda dialoger. Men det bygger också på att alla vill ha en bred diskussion och bred dialog. Jag kan personligen tycka, och det finns ju såklart många versioner av det då, men min version är att det kanske inte har varit ett intresse från alla att delta i de här samtalen. Det finns ju såklart stora skillnader mellan, om man går upp ett snäpp på regeringsnivå vad gäller partierna och att kunna samarbeta mellan partierna. Där tycker man ju, om man ser som en person vald ur allmänheten, så kan man ju säga att det man mest ser är ju tjafs mellan blocken och mellan partierna. Man hugger väldigt mycket på varandra. Mm. Finns det något av den positiva andan över gränserna som i alla fall har funnits i Sundbyberg att dela med sig av längre upp? Har det funnits något intresse längre upp i partiet av att ta lärdom av det utbyte som har skett i Sundbyberg mellan partierna? Jag har ju träffat väldigt många, men det är ju framförallt kommunpolitiker som jag har träffat och pratat med och bollat med och sådär. Och försökt stötta kollegor i hur man kan jobba och hur man kan tänka. Så på regional nivå också en klart en del. På nationell nivå så är jag engagerad i SKL, Sveriges kommun och landsting, sitter i utbildningsberedningen. Så att det är klart att jag har ju varit med i olika sammanhang även där. Och sen i tisdag så är det officiellt att jag också jobbar med Aida Hadzialic och Lena Hallengren för att utveckla den socialdemokratiska skolpolitiken på nationell nivå. Så att det är klart att jag har kunnat bidra lite grann. Sen tror jag att det är enorma låsningar på nationell nivå. Och ett problem är att tittar man på de partiledarna vi har, så saknar de ju erfarenhet från att jobba blocköverskridande på kommunal nivå, vilket jag tror är problem. Jag är emot blockpolitik. Jag tycker att varför ska man ha 8 partier när man ändå bara samarbetar på ena sidan med 4 partier och på andra sidan med 3 partier? Då hade väl räckt med 2 partier om det är så att man ändå bara ska liksom samarbeta i 2 block. Mm. Och det här allians och allt det där tramset, det funkar inte på lokal nivå, inte på regional nivå, inte på nationell nivå. Det förstör förtroendet för svensk politik, och det kommer få otroligt stora konsekvenser på sikt. Vi måste jobba bredare ihop på alla nivåer. Mm. Alltså det där är ju du är man ju inne och rubbar i grundlagarna, skulle jag nästan vilja säga, i det här med att folk som vill ha kvar sina partier, det skulle vara en väldigt svår process att få till det där. De röda, de blå eller de röda, de gröna eller vad man nu skulle kalla dem, parti 1, parti 2. Mm. Hur skulle det gå till, tänker du? Har du någon idé om det? Nej, men alltså i princip kan vi säga att alliansen har ju redan börjat. Det kommer ju bara vara en tidsfråga innan. Alltså varför ska man rösta på 4 olika partier när alla 4 ändå bara lägger sig ner och gör som Moderaterna vill på nationell nivå? Och det är ju det som kommer hända på sikt. Jag menar, nu ser vi att Kristdemokraterna är på väg att utraderas. Moderaterna tar ju över de kristdemokratiska väljarna i princip. De blir mer och mer konservativa. Och hur långt kommer Annie Lööf och Jan Björklund ställa upp på den politik som Moderaterna bedriver? Det är så att jag tror lite grann det som kan hända på sikt är att man får ett konservativt block som består av moderater och sverigedemokrater, och sen får man ett liberalt block som består av delvis Miljöpartiet, men kanske framförallt då Liberalerna och Centerpartiet och Socialdemokraterna, och sen har man ett vänsterblock som består av Vänsterpartiet, och så blir det en skala där i mitten med liberala partier. Socialdemokraterna är ju vänsterliberalt eller vänsterparti, men med ändå en ganska liberal syn på ganska många frågor. Så att mittenpolitiken tror jag kommer bli mycket bredare, men sen kommer man ha Moderaterna och SD som konservativa krafter på ena sidan, och sen kommer man ha Vänsterpartiet som en kraft på den andra sidan. Så kan man ju tänka sig att politiken utvecklar sig, och då blir ju blockpolitiken ännu mer oförståelig och mycket svårare att försvara. Mm. Jag tror lite grann att alliansen har spelat ut sin roll. Det var väl bra för att liksom ge Moderaterna möjlighet att bilda regering, men jag tror inte att det har gett de andra partierna så mycket. Nej, okej. Okay. Ja, det är ju intressanta frågeställningar, och det är ju saker som behöver jobbas på väldigt mycket. Jag menar, till syvende och sist så är det ju för folkets väl, alltså att man ska komma fram till något som
Ja, det är enkelt för svenskarna att förstå och där man också kan enas för allas bästa. Mm. För det har ju också känts så många gånger när du har pratat inför om Sundbyberg och ert styre tillsammans med Centern bland annat. Hur ni egentligen ligger ganska nära varandra i de flesta frågor. Alltså man vill ju ofta ungefär samma sak. Man vill att det ska gå bra för kommunen man bor i, eller hur? Ja, och kommunpolitik bygger på det, att komma överens, se till medborgarnas bästa. Vi har ju egentligen i Sverige en tradition av samlingsstyren, det vill säga alla partierna gör upp och sen så är man överens. Och jag tycker att det har varit väldigt roligt att samarbeta med Kristdemokraterna och Centern, Vänstern. Det har gett en dynamik. Jag menar, vi har haft lite olika ingångsvärden, sen har alla fått ge och ta lite grann. Centern har fått sina spårbilar, Kristdemokraterna har fått jobba mycket med familjefrågor och äldreomsorgen. Vänsterpartiet har fått skolfrågorna och jobbat med skolutveckling, så att alla har fått sin del. Och jag tror att sen enar man sig ju någonstans i det minsta gemensamma nämnaren, och det är klart att konfliktytorna i kommunpolitiken finns. Men i grunden så handlar det ju egentligen om man vill någonting eller vad man vill och vad man vill göra. Och det kan jag väl tycka att vi i det gamla styret, vi hade ju väldigt höga ambitioner, vi ville väldigt mycket. Och nu blir det väl en motreaktion när man bildar ett styre vars uttalade mål är att göra mindre. Man sänker, man tar bort 20 miljoner från välfärden. Helt utan anledning, man sänker pengatilldelningen till alla verksamheter, så man tar över makten, sänker ambitionen, ger mindre pengar till skolan och förskolan. Sen så har man ju sagt då att kommunen har växtverk, sen så har man inte klarat av att berätta vad det innebär, men jag vet inte, men om jag skulle tolka växtverk så innebär ju växtverk att man har vuxit för mycket. Och om man har vuxit för mycket finns det bara ett svar på det. Det är ju att se till att man växer mindre. Mm. Så då får man ju väl tolka det som att det handlar om att bygga mindre då. Och så kan man ju se, jag har ju läst såklart den nya plattformen. Och kan väl säga att det är nog inte någon som inte kan ställa upp på just den plattformen. Den är väldigt allmänt hållen. Så utifrån det så hade väl det mest naturliga varit. Det var väl att man inte hade brytit samarbetet, utan att man hade fortsatt och kanske diskuterat hur kan vi utveckla formen och hur kan vi stärka samarbetet med Miljöpartiet och Moderaterna. Vi gjorde ju lite försök, men det fanns ju inte så mycket ambition tillbaka så att säga. Mm. Ja, nej, det är en fråga om, det är en svår bedömning att veta vad det är som är målet för de som är på andra sidan när de gör vissa saker. Det kan man alltid höra med dem. Du, hur ser planen ut då? Det blir en del jobb med skolfrågor då alltså för dig i det här nya. Är det ganska nyss som det kom till? Ja, det var i tisdag, så vi träffades första gången och pratade upp igår faktiskt. Eller nu ska jag säga, det är torsdag. Det var i tisdag vi träffades och pratade. Sen är det väl lite grann, jag menar, jag har jobbat med kommunpolitik i 6 år på heltid. Innan dess så var jag fritidspolitiker. I grunden så har jag jobbat väldigt mycket med kommunikation. Så jag får väl se vad jag ska hitta på. Jag tycker att politik är väldigt roligt och vill fortsätta vara med och utveckla politiken på olika nivåer och på olika sätt. Så att jag får väl se var jag hamnar någonstans så småningom. Jo, nej, men det är ju någonting vi pratat om flera gånger tidigare, just känslan av att ha en lite, du sa att du var ju ganska ung när du tillträdde, som det var väl ovanligt ungt. Vad var du, 30, 32 någonting? Ja, jag var 32 när jag tillträdde. Ja, men att man ändå får in lite yngre människor i politiken som också hänger med i svängarna av vad som händer i utvecklingen, inte minst, jag menar, sociala medier, kommunikationsvägar som gäller idag. För det är ju helt nya vägar att nå ut. Att nå ut till allmänheten, och det är ju det handlar om. Vad är det vi vill ha sagt? Vad vill vi, sådär, eller hur? Ska du, ja, men den biten skulle du ändå absolut vilja jobba med. Absolut, så är det ju. Och det är ju, ja, nu har jag ju lite mer tid, för det är klart att som oppositionsråd de sista månaderna som jag är kvar har man ju mer tid än när man satt och styrde. Det kan man ju säga, att det inser man just där i efterhand, att det har ju varit otroligt mycket arbete. Det har varit långa dagar, det har varit väldigt mycket på helger och kvällar och så här. Nu har man ju mer tid, och en del av den här tiden har jag använt till att stötta mina kollegor ute i länet och ge lite tips och tricks. Men man har ju ändå lärt sig en del på sina 6 år. Och mycket handlar om kommunikation. Jag tycker kommunikation är väldigt roligt och väldigt intressant, och det går ju alltid då att lära sig mer. Man är aldrig fullärd. Nej. Utan man lär sig alltid nya saker, och det, jag tror precis som du är inne på, att det finns otroligt mycket att jobba med för att förbättra kommunikationen. Mm. Och göra det lättare att komma åt politik
eller komma åt politiken för vanliga människor. Ja, men så är det. Jättebra. Jag vill bara önska dig lycka till, Jonas, med allting. Hoppas att du också kan hitta någonting som passar dig. Och hoppas att Sundbyberg klarar sig utan dina tjänster. Kommer du att finnas tillgänglig ett tag till framöver alltså? Jag kommer sitta kvar i kommunfullmäktige. Och sen har jag ju tills en efterträdare på plats, och det kommer nog inte vara förrän i april vi har någon ny på plats. Och till dess så kommer jag ju också vara kvar och göra mitt bästa för att fortsätta utveckla stan. Och sen så tänker jag ju se till att mina efterträdare eller min efterträdare jobbar vidare. Och kommer ge lite tips och tricks till den personen, om det nu än blir. Jag har ju väldigt många idéer och tankar som jag har börjat jobba med och som jag vill att ska fortsätta förvaltas på olika sätt och vis. Sen är det ju alltid upp till det nya att bestämma såklart. Men jag ser ju ändå att det är klart att har man gjort någonting i många år och om man tycker om en kommun, så vill man ju vara med och utveckla den på bästa sätt. Ja, du bor ju här i kommunen också. Kommer du bo kvar? Absolut, det är min plan nu. Sen så vet man ju aldrig vad som händer. Det är klart att nu när man inte är heltidspolitiker får man ju ett annat liv. Och det kan ju hända saker som gör att man har någon anledning väljer att flytta. Så kan det vara. Men planen nu är ju absolut att bo kvar. Jag trivs bra i Sundbyberg och tycker det är en fantastisk stad. Det har varit så jätteroligt med den utveckling som har varit. Jag kan ju säga att när det har varit sex väldigt roliga, väldigt framgångsrika, väldigt bra år. Och jag tror alla som om man minns hur Sundbyberg var för 6 år sedan och hur Sundbyberg är idag, då tycker nog de allra flesta Sundbyberg har gått åt rätt håll. Sen finns det mycket kvar att göra. Men jag är otroligt nöjd med de 6 åren som jag fick möjlighet att utveckla Sundbyberg ihop med mina vänner i de olika andra partierna, men också internt i Socialdemokraterna då. Jättebra. Jag hoppas att vi kan ta ett nytt samtal om inte allt för länge, Jonas. Får vi se vad som händer. Absolut. Absolut. Jättebra. Då ska jag lycka till, så hörs vi snart igen då. Det gör vi. Tack så mycket.